lämnar vi Nordkap Hyttekamp då. Ja, det var Nordkap det. En sak i bucketlisten som man kan bocka av. Riktigt fint. Skaplig tur med vädret i alla fall. Nu kör vi de här 12 milen tillbaka, så får vi se om vi svänger öster eller väster. Räcker det där någonstans nu då? Räcker den där lilla slatten du hällde på nu någonstans? Det är väl lika bra slangen ligger ute här bak eller? Ja. Då har vi bestämt oss, vi kör inte samma väg som vi kom tillbaka utan vi kör österut mot Kirkenäs. Men vi ändå är så långt upp. Tveksam till att vi kommer dit upp igen faktiskt. Kanske med utbildning. Dit framåt ska vi. Till det vädret. Hoppas det är bara en kort bit. Att det blir klarare bakom det här molnet. Så här vi ska runt den här fjorden. Vidare österut.
Vi försöker få till lite 11-kaffe. Hoppas varma lite grann, för nu är det lite kallt. Tycker jag. Lite stel. Roddenäs naturreservat. Jag kan ju säga att man uppskattar när det finns fina toaletter när man är tjej ute och åker. I alla fall när det är så här kallt som det har varit. För med 4 lager, fan alltså det är inte roligt. Och papper finns det. För det är ju inte heller att garantera. Har du problem? Ja, då blir du aldrig färdig. Här står jag och väntar på dig. Vad gör du? Skapar liv och värme i fingrarna. Mm. Och att det var kul körning. Mm. Väldigt dålig väg, men eller inte dålig, men Jo, den var dålig. Eller guppig, inga potholes, men det var ändå skador på den, tjälskador tror jag. ja. Men det var skoj ändå, för annars så hade det varit lite tråkig väg. Det hände i alla fall någonting. Vi funderar på varför just här ser det ju rätt så bra ut, men det är på många ställen som det bara är stammar, inga löv, inte någonting. Om det är snön som gör det eller om det är renarna som äter eller om det är någon sorts avverkning eller vi vet inte. Men det kanske är någon annan som vet. Mm. 31 mil körda. Toppfyller bägge två. Det är glest emellan mackarna.
Jag vet inte om det syns, men det blåser något kolossalt här uppe på fjället, eller vad man ska kalla det. En sidovind som inte är... Ja, jag har aldrig varit med om liknande. Jag tror min hoj och packning är värre än Marias, för jag tror inte hon har lika ont av det. Körning. Det blåser full storm. Hotell har mat på det. Kaffe, bakverk, baguetter, hamburger. Ska vi gå in där? Det blir inte så mycket med lagad mat för oss. Nej? Det är lunch, vi får väl ha något mer idag. Ja. Det är lite gött att äta färdig mat också om man har stått på och gasat och blåst och haft det. Ja, en hamburgare på själv och fixa en stuga. Det är jävligt svårt att få boende i Kirkenes med omnejd. Vid Nejden. Färdbro i alla fall. Det är lite kontraster på denna resan och de tidigare vi har gjort. Där har vi fått stått ut med värmeböljor. Och i år så har vi nog under 10 grader det mesta av resan. I vart fall när vi är så här långt norrut.
58 år. Lite stelt. 50 mil. Nordkapp. Vad det nu heter det här stället. Nära Nej. Kirkenes. Nejden. Neden. Nej, ja. Nejden. Vi är öppna. Vi har haft så jäkla fin och rolig körning. Jag trodde det skulle regna hela dagen, men det har ju varit bra väder egentligen. Jag har inte riktigt med. Jo, då har Full storm från Barents hav. Nej, det var Nej, men fram den till... största utmaningen hittills. Ja, jo men det var det. Men fram till tid då. Vi börjar i alla fall i uppehåll och sol och det har varit så jäkla häftig natur. Men det har ju blåst som du säger. Ja, något så pass. Jag har aldrig varit med om åken. Och så grader på 7 som lägst, 6 som lägst när det börjar på regna. Ja, nu det sista var det 6 grader och regn. Jag Och tror... vi ville till Kirkenes och käka kungskrabba. Nu får vi köpa en hamburgare med kungskrabba, torsk och lax på. Ja, Det är väl den kungskrabban vi får då kanske. ja. Om vi inte köper något på vägen emot. Ja, jag orkar inte köra 1 meter till nu känner Nej. jag. Jag hade jättemycket ork men nu efter slut. sista, vi har i alla fall haft uppehåll hela vägen till sista halvtimman tillsammans med den blåsten utifrån havet. Det tog på krafterna. Nu är jag slut. Här hade de en restaurang och stugan var redan varm. Den första som har varit varm när vi kommer. Ja. Så varför sitter vi här ute? Så här såg hytta ut. Görfin. Mikro, spisugn och alla grejer som behövs, kylskåp. Vad var den kostade då? 1100 spänn. Så det var inte den billigaste hytta. Det är den finaste hytta vi har haft i alla fall på den här turen. Och just ikväll så var den efterlängtad och värd. Fint område ändå. Lite trevligt ställe. Vad äter vi då? Kungskrabbeburgare, nej, ishavsburgare. Ishavsburgare. Det var den närmaste kungskrabba vi kom. Än så länge. 50 mil blev det idag på blåsiga vägar. Glöm inte att trycka på prenumerera-knappen.